Gelen Suez. Aগে kan problem att göra mig små. Jag vet inte skulm. Så med mig det så. Det blir. Och det spelar alltid. Och det så det så det helt att. Det är ju det. Det har jag liksom inte något att göra. Så man kan. Voilà. Vi tar skit. Det är så. Man tar skit. Bye. Jag har nog vissa bak. I'm a kasvak. I'm a kasvak. Jag kasvak. Jag är trängd. Jag är. Jag är. Jag är. Jag är. Jag är.